Välkomna! Vi ska prata jämställda investeringar. Väldigt många idag vill ju kunna känna att sin portfölj, sina investeringar, har också ett gott syfte. Må det vara jämställt, hållbart eller etiskt. Oavsett vad det nu än är så kan man ibland vilja det där lilla extra. Så För att diskutera just jämställt har jag bjudit in Sara Elsäter- från Jämställda fonder. Välkommen! Tack så mycket! Jag, gör så här, jag hoppar rakt in i det. Varför ska man investera jämställt? För att det är mer lönsamt. De här bolagen tenderar att vara mer lönsamma. Exempel på det är 53 högre avkastning på eget kapital. Man är 20 mindre benägen att gå i konkurs, visar de hårda siffrorna mm. statistiken, rapporterna vi har tagit del av. Sen är det, ju, det är både hjärta och plånbok här. Man är med och driver ett mer hållbart, förlåt, jämställt, näringsliv och samhälle. Mm. Mm. Så att både avkastning, det är viktigt för mig som investerare, jag vill ju tjäna pengar, därför jag avsätter pengar idag. Ja. Men att man också kan kombinera det där med hjärtat. De behöver inte vara motsägelsefulla. Nej. Och vad är det ni kollar på då när ni bedömer om ett företag är jämställt eller inte? Vi tittar på att det ska vara minst 40 män eller kvinnor representerade i styrelsen. Det är ett, ett, ett hårt tal som vi har satt. för att Man behöver ju säga till FI att så här ska vi förvalta våra fonder och ska det ska också gå att efterleva ja. att man förvaltar exakt så. Så Därför kan det vara lite, verka lite hårt men det, där drar vi vår gräns för Sverige och Europafonden. Sen har vi 35–65 för globalfonden. Och är det för att det är mycket längre ifrån jämställt på global nivå än vad vi kanske kommit hit i Europa och Sverige. Eller varför har ni lite lägre krav? Precis, det är två anledningar egentligen. Det är svårare att köpa jämställdhetsdata. Vi okay. köper ju data på mm. hur det ser ut på jämställdhetsnivå på styrelsen. Vi kontrollerar även ledning och hållbarhetskriterier som är, kommer i andra hand. Första nyckelhålet så att säga, ja. är jämställdhet på, lednings, på styrelsenivå. Men även bolaget, ledningen, är ju viktigt också då, med andra ord. Ja, vi har ett poängsystem där vi tittar på ledning och olika hållbarhetskriterier som vi nyss har implementerat. Ja. Och Det gör vi på de bolagen som vi har gallrat ut som uppfyller våra krav på styrelsenivå. Mm. Bra! Så här, ofta när jag är ute och pratar jämställdhet så är det ofta en motfråga man får. Vad är egen syftet med att det ska vara säg 50-50? Varför skulle det vara bättre för ett företag? Hur bemöter du en sån fråga? Ja, Jag bemöter det med att vi har de här, det här regelverket. Vi lever i ett ekosystem. Runt FI eh, att oss till de reglerna. Sen är det också att det är en betydande del som ska vara representerat, män eller kvinnor, i styrelsen. Mm. Eh, så Det behöver inte vara så liksom, exakt. egentligen. Men den forskningen vi har tagit del av, då ska det vara eh, 30–40 minst för att man ska uppnå mm. de här bättre nyckeltalen och datan eh, på att bolagen går bättre. Ja. Så, i, I enkelhet? Man måste ställa ett krav någonstans. Ja. Det man tror på är ju att en mer diversifierad bolag i både form av styrelse och ledning bör kunna leda till bättre diversifierade beslut och förhoppningsvis högre avkastning för det där företaget. Det är ju för att man tror på den idén. Precis, och vi brukar, vi brukar kalla det en positiv screening som man säger i vår bransch. Det är bolagsurvalen man gör som vi kallar screening för att vi väljer ut dem som är jämställda och också uppfylla våra andra kriterier. Så att det är en positiv, positivt urval helt enkelt. Av nyfikenhet, sista mm. frågan. Vilka branscher är generellt sett duktiga på jämställdhet? Ja, om vi ser till Sverige så är bankerna duktiga. Även fastighetsbolag och i viss mån retail, alltså konsumentnära produkter, tenderar att vara mer jämställda på styrelsenivå. Sen ser det lite annorlunda ut i Europa och för globalfonden där vi ser till exempel att Amerikanska banker är inte alls lika jämställda. Eh, där är industrin bättre. än financials, Så, som det, mm. heter USA. så det är lite olika i olika delar av världen. Ah, okay. Och Vilka är de dåliga här i Sverige? Ja, det är industrin, faktiskt. Ja. Mm. Och, eh, på global nivå, ungefär, är det samma är det industri som också är ganska dålig på jämställdhet? Ja, men även ja. amerikanska banker ah, som okay. sagt, utmärker sig. De är inte så bra på jämställdhet. Nej. Tack så mycket, Sara. Tack för att du har lyssnat. Hoppas det gav dig en liten bättre förståelse för jämställda investeringar. Och sen som alltid, försök få igång diskussionerna. Vad kollar du på när du investerar? Är jämställdhet viktigt för dig och hur drar du gränsen? Så får vi igång diskussionerna och hjälper varandra. Och sen är du lite nyfiken så har vi ju som alltid lite länkar i förklaringen till texten eller till det här klippet som du kan ta del av. Både datan vi pratar inledningsvis och om du är nyfiken på jämställda fonder. Jag tror att vi tar och tackar för oss. Och så lycka till med era jämställda investeringar.